Hej på er och välkomna till en nagelvideo. Jag har inte gjort nagelvideos på så länge, jag vet inte, jag tror jag gjorde det 2018. Och sen har jag inte gjort det sen dess. För att saken var att jag verkligen försökte göra naglar. Och jag hade liksom köpt mina material från Wish. Vilket typ säger sig självt att det funkar inte. De höll inte bra och sen till slut gav jag upp. Och har inte gjort det själv sedan dess. Men nu på den senaste tiden så har jag känt att jag vill göra det igen. Och då har jag skaffat mig nu bra grejer. Och har börjat göra mina naglar. Så mitt första set är de här som ni har sett på Instagram. Det är liksom pastellfärgglatt. Och de här har hållit skitbra. Alltså de har hållit typ 3-4 veckor. Nej, 4 minst alltså, för jag har mycket utväxt. Ja, det funkar bra nu. Så det är skitkul att kunna få göra detta. Och vara liksom pyssla. Jag älskar pyssla. Och då tänkte jag att då kunde jag göra en video på det idag. Jag hoppas att ni tycker att det är kul. Jag har inte riktigt planerat riktigt hur jag ska göra. Men jag ska i alla fall göra nya naglar. Den här nageln, mitt pekfinger, den höll på att gå av nu häromdagen. Så att då behövde jag rädda upp den så att jag inte förlorade hela min naturliga nagel som jag har här under. Så den behöver jag inte göra idag, utan den är redan färdig för att lacka med gelnagellack. Men alla andra behöver jag fixa ordning, så jag är skittaggad på det här. Och jag har tänkt idag att jag ska göra varannan nagel blå och varannan lila. Det tror jag kommer bli jättefint. Så ja, jag tycker att vi ska ta sätta igång och plocka fram allting. Jag har redan tagit fram min sån här dammuppsamlare. Den här hämtade jag faktiskt ut idag, för att jag hade köpt en, men den funkar inte. Det var något fabriksfel eller vad jag ska säga. Så jag började skicka tillbaka den och nu har jag den här nya. Så jag hoppas att den ska funka bra. Och så här har jag min UV-lampa eller LED-lampa. Ja, vad det nu är. Den är från Nagelgiganten. Jag har fått mycket frågor om så här, säg vart allting är från. Alltså allting är egentligen från Nagelgiganten helt enkelt. Alla så här byggmaterial och sånt här. Men de här maskinerna har jag väl köpt på lite olika ställen. Som sagt, lampan är från Nagelgiganten. Den här köpte jag på CD-ON för att de har ju lite olika affärer på CD-ON. Så då var det en nagelsida där som man kunde köpa via CD-ON. Och sen så har jag nu till det här införskaffat en riktig fil. Och den här hittade jag på, jag tror det var nailshop.se. Förra gången hade ju inte jag en riktig fil, utan jag hade typ en sån här fil man har när man filar trä, vilket inte var bra ska jag säga er, för att en gång så råkade jag fila igenom hela min naturliga nagel. Inte att rekommendera, för att den var så himla stark, som sagt den var för trä och metall tror jag. Eller jag vet inte om den var för metall, jag kommer inte ihåg. Min mamma hade den till någonting i alla fall. Och alltså så här, något jag måste säga det är ju att ni nageltjejer behöver ju inte komma åt mig. För att jag vet ju att jag inte har en utbildning och jag påstår mig inte vara bättre än de som har utbildning. Jag har ju läst på så, och jag gör ju på ett sätt som funkar för mig. Det håller bra. Och jag rekommenderar verkligen inte att någon gör det här. Men jag är ju 19 år så att jag tar ju mina egna beslut. Och då får jag stå för de följderna om det går fel. Det var samma sak 2018 när jag gjorde naglar. Att jag tog det ansvaret själv. För att eftersom att mitt material inte var bra så lossnade det här uppe så att det kom in vatten. Och då blev vissa av mina naturliga naglar, de fick någon typ svamp eller någonting. Men nu har jag inte gjort det längre. Men i alla fall, så att jag är medveten om att det kan gå fel. Ja, så att jag är medveten om att det kan gå väldigt fel. Men det är på mig i så fall. Men i alla fall, här har jag mina grejer. Det är 2 stycken lådor, de har jag köpt på Jysk. I den här har jag gelnagellack och såna bygggeléer. Och lim och lite sånt där. Och sen i den här har jag allt annat. Alla andra verktyg. Här i har jag små såna här papper. Vad säger man? För att rengöra naglarna. Ytdesinfektion, allt det här är från Nagelgiganten. Jag köpte faktiskt ett set därifrån. Jag försöker ju så gott jag kan hålla allting väldigt rent. Nu är det ju bara jag som gör naglar på mig själv. Men hade jag gjort naglar på en kompis så är det väldigt bra. Ja, det är bara bra att rengöra sina grejer och liksom pincetter och klippgrejer och sådär. Jag börjar med att ta lite handsprit. Så det som sker nu är att jag ska börja med att fila ner alla mina naglar till önskad längd och ja, nu ska vi se om ni vill fokusera. Jag ska fila ner dem för ni ser ju att de är väldigt långa. Här är den som jag redan har fixat ju.
Men det är väldigt långt. Och så ska jag korta ner dem lite för att de är lite långa. Men det är väl bara att sätta igång. Jag ska dra på en podd. Jag brukar lyssna på poddar och nu ska jag sitta och fila ett tag. Alfons, nej. Så där, nu har jag filat ner all färg och så på alla naglarna och nu är det dags att gå in med en sån här vanlig fil. Jag brukar alltid köra ballerinaform på mina naglar, det tycker jag är finast. Jag är nöjd över min sån här dammuppsamlare i alla fall, den funkar väldigt bra. Så det är skönt. Men nu behöver inte jag min fil något mer, så jag tar och plockar bort den. Och då tänkte jag, då är det smidigare om den sitter mer till vänster. Sådär, nu har jag fixat till formen och nu är det dags att jag ska ta och fixa med nagelbanden. Jag ska liksom pusha upp dem och sen så klippa till dem lite fint. Okej, jag tänker att jag ska försöka ta och visa er lite mer nära nu. Jag vet inte hur bra det kommer gå, jag har inte en jättestark zoom på min kamera. Men jag vill även liksom försöka filma lite närmare. Här har jag min sån här upppushare, jag ska ta lite sån här ytdesinfektion på den här. Då tar vi bara och liksom trycker på upp det här. För grejen är att är det liksom gammal hud där uppe som ligger på nageln, då kommer liksom inte gellet sitta så bra, för då kan det lättare lossna där uppe. Nu ska vi ta och klippa till. Klar igen, jag har den här också. Och man får vara försiktig här så att man inte klipper för mycket, för då börjar det blöda. Utan bara det överflödiga liksom. Okej, okay, jag insåg att det i stort sett var omöjligt att kunna filma så här, att jag har händerna här framför, för då måste jag hänga så här över för att se. Så att det här är ändå inte en tutorial, utan jag tänkte bara att det hade varit kul att ni får vara med lite. Så nu så ska jag ta och rengöra nageln. Jag har en sån här rengöring och sen ska vi sätta igång och börja bygga på de här. Då behöver jag inte den här, kommer jag på. Så kan vi ta bort. Så, då ska jag ta sån här, en liten pad, måste jag säga. Ta rengöringen och sen bara se till att rengöra. Det här gör ju liksom att det typ, vad jag förstått det som, att det tar bort fetterna på nageln typ. Så att man sen kan gå in med gällorna och det här. Så man får vara försiktig och inte liksom ta på naglarna nu med liksom ens alltså hud. För då kommer det ju tillbaka fetter på naglarna, vilket vi inte vill. I am ready. Så jag ska ha ett litet papper, kan vara bra att ha här under. Så det jag ska börja med är att jag ska ta mitt primer gel. Och det här ska man lägga jättetunt på nageln. Så man ska inte ösa på med det här och tro att det gör saken bättre. För vad jag har förstått så gör det inte det. Utan man ska ta lite och verkligen så här gnugga in på nageln. Så vi kör på det. Nu vet inte jag heller om jag har typ gjort naglarna. Alltså jag tycker alltid att det är knepigt så här att veta. Nu kommer Carl. Hej. Hej. Är du vid liv? Va? Är du vid liv? Ja. Ja. Det regnade ju massa. Det har varit lite blöst. Jag sa ju det. Jag sa ju det innan du åkte att det blåste massa. Så, nu har vi primer gel på och så ska vi in med handen i typ 30 sekunder. Jag håller på att lägga primer gel nu på den andra handen. In med den. Nu är det dags för oss att gå över till gelé. Och vad jag har gjort nu på den nageln som jag fixade häromdagen, det var att jag tog ett vitt gelé. För att det jag upptäckte förra gången, för då hade jag ett vanligt sånt här genomskinligt, och då var det att när jag la gellacken på så kände jag att med vissa naglar behövde jag lägga väldigt många lager. Så att för att slippa det så tog jag då nu och ska köra med vitt. För att då behöver man typ bara lägga ett lager av färgerna sen. Så vi får se hur det blir, men jag tror på det här. Jag gör det.
med den här vita gelén så är det, alltså jag upplever att den är lite typ lösare i konsistensen än den genomskinliga jag använt. Så när jag gör nu naglarna med den här så är det att jag gör ibland vissa naglar med två omgångar. Att jag börjar med ett litet mindre lager och sen så går jag in med ett till lager. För att det är lätt att det liksom halkar runt och inte stannar så som jag vill ha det. Alltså vid rätt plats på nageln. Så då är det lika bra att bara köra två lager istället. Jag har nu lagt gelé på alla naglarna. Och så jag har gjort, eftersom att nu med det här vita gelet så har jag gjort i två omgångar på varje nagel, så som jag förklarade tidigare. Så att då vid varje omgång så har jag gjort 30 sekunder i lampan och sen så gör jag nästa lager och sen 30 sekunder. Och nu när jag har gjort så på alla naglarna så går jag in och kör en minut på varje hand. Så att man verkligen ser till att det är helt härdat. Så det ska jag göra och sen så är det dags efter detta att fila till igen för att formen blir lite wonky ibland. Man måste ju fila till en gång till liksom när man har lagt gelén. Och sen ska vi välja färg då. För jag tror verkligen att jag ska köra på det där lila blå. Jag tror att det kan bli en väldigt fin kombo. För jag tänker att jag vill inte köra regnbåge, eller man ska säga pastellregnbåge igen, för nu har jag kört på det. Så nu ska vi ta den här, för att jag har ju en gul väska och en blå. De här burkarna är också från, eller vad säger man, behållarna är också från Nagelgiganten. Och det här är en sån här soak off typ som man tar det för att få bort det klibbiga. För det blir liksom klibbigt på nageln av gelet. Så tar man och rengör det och sen kan man sätta igång med nästa steg. Nästa steg, det är att jag brukar ta en sån här, vad säger man, en buffer. Och buffa naglarna. Och sen så går jag in med en, inte för vass och inte för mesig fil. Och fixa till formen lite igen. Så vi gör detta. Där, nu har jag filat till naglarna och nu är det dags att lägga på färg. Jag är så taggad. Okej, så först ska jag ta och rengöra naglarna lite igen för nu är det damm och sådär. Så det vill vi inte ha. Så nu ska vi se här vilken av färgerna det var. Här är den som jag tror att det är den blå. Här har vi naglarna nu i alla fall. Så när man gör formen så är det typ att man ska göra den lite så här som en C-kurva. Så den högsta punkten ska liksom vara typ i mitten av nageln. Nu måste jag tänka vilken färg jag vill ha på vilken nagel. Kanske blå, rosa, blå. Blå, lila menar jag. Blå, lila, blå. Ja, jag börjar med blå. Nu ska jag lägga ett toppgel och sen så ska ni få se en närbild. För jag tänker att jag vill göra klart och att den ska vara skinande och så här av detta. Och sen kommer ni få se hur det blir. Men oj vad jag är nöjd. Alltså det är så himla fint. Det blev en jättebra fin kombo. Okej, nu gör vi klart där. Skulle du sett barnmorskans min när hon hade lyckats få ut den? Och jag bara, skulle jag kunna få ta med den hem som min? Sista soak-offen, eller vad man säger, varför säger jag så? Jag vet inte om det är rätt benämning eller vad man ska säga. Men nu ska jag bara ta bort det klibbiga från topcoatet. Och sen ska vi gå på med lite nagelbandsolja. Så att nagelbanden mår bra. Men alltså jag är så nöjd, alltså det blir verkligen skitfint. Jag tar en nagelolja från Nagelgiganten. Alltså som jag har nämnt, typ alla mina såna här grejer, kladd. Och sånt är från Nagelgiganten. Nagelgiganten har väldigt bra såna här olika kit. Där man kan köpa så får man allt man behöver. I stort sett. Nästan allt man behöver. Så det gjorde jag och sen köpte jag lite annat
runt omkring. Men vad jag vill säga är att om ni tycker om den här videon så gör jag jättegärna fler. Jag kan testa typ att göra ombre på nageln som jag aldrig gjort tidigare. Och sådana saker. Och sen kan jag också göra typ Q&A-form i det här. Att jag svarar på frågor medan jag gör naglarna. Men nu var det här bara en testvideo. Ifall ni gillar det ens. För om ni inte gillar det, då är ingen idé att jag gör det. Men om ni gillar det här att jag gör naglarna, då kan jag liksom spinna vidare på det som sagt och göra lite olika koncept. Ja, som sagt, jag testar att göra något nytt i nagelväg som jag aldrig gjort tidigare, eller svara på frågor och bara ha det mysigt så. Men nu ska ni få se det slutgiltiga resultatet. Nu är de lite glansiga här för att jag har massa nagelbandsolja. Men hur fina blev de inte? Oj. Alltså jag är skitnöjd. Jag älskar verkligen färg, jag tycker att det är så kul. Och ja, det blir perfekt och jag är nöjd med formen och allting. Och ja, det var bra att jag tog liksom vitt under, för då behövde jag inte lägga så många lager, utan jag gjorde 2 tunna lager. Jag är skitnöjd och nu så ska jag springa och duscha. Jag måste göra ordning med för jag ska iväg. Men jag har snygga naglar, så I'm gonna look fire. Nej, men jag hoppas säkert att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Ta och gilla och kommentera om ni gjorde det. Så får ni ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Nu måste jag också plocka ordning och rengöra allting. Hej då.